Välkommen till helgmålsbön. Vi är i Karlholms kyrka och här står julkrubban framställd. Kanske har du också en julkrubba som ska ställas fram och ordnas. Med Josef och Maria, åsnan och krubban, oxen, hedarna och sen lite längre fram de tre vise männen. Vi tänder ljuset. Nu är vi framme i andra söndagen i advent. Temat är Guds rike är nära. Det är en påminnelse om att det som är viktigt och riktigt, det som verkligen betyder något, det är väldigt nära. Och det kan vara bra att få den påminnelsen om det just i den här tiden när vi ska förbereda så mycket och vi ska hinna med så mycket. Det ska bakas bröd och det kanske ska göras senap och det ska städas och ställas fram och ordnas. Guds rike, det är väldigt nära. Så här står det i Matteus evangeliet. Jesus lät dem höra en annan liknelse. Himmelriket är som ett senapskorn. Som en man sår i sin åker. Det är det minsta av alla frön. Men när det har vuxit upp är det större än alla örter och blir till ett träd. Så att himlens fåglar kommer och bygger bo bland grenarna. Han använde också en annan liknelse. Himmelriket är som en surdeg som en kvinna arbetar in i tre mått mjöl. Till slut bär allt sammans syrat. Allt detta sa Jesus till folket i liknelser. Och han talade enbart i liknelser till dem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Låt oss be. Frälsningens Gud, öppna ditt rike för oss. Gör oss frimodiga och vaksamma i bön och i väntan. Till dess du kommer, du som är rättfärdig och barmhärtig. I Jesu namn. Amen. Och här inför krubban så tycker jag det skulle passa att vi ber också barnens bön. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Du förbliver fader vår. Amen. Var nu rädd om dig och låt de här veckorna fram till jul få bli en tid av förberedelse också i hjärtat. Ta bort det som är onödigt. Leta efter det som är viktigt. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.